stresstål, etc. etc. Aha, det är en konspiration. Mm. Det är arbetsgivaren som vill att man ska identifiera sig med sitt jobb. Det är lätt. Arbetstagaren mår bättre. Exakt, och då jobbar man bättre. Jag går inte på den, icke så mycket. Ska fan inte trivas på jobbet. Så det är, alltså det är